Nu ska vi istället prata arbetstid. 2 timmars arbetstid finns det de som säger att vi skulle kunna. Låta rätt så gött. Bodil Jönsson, fysikprofessor till exempel, tror att den tekniska utvecklingen har tagit oss dit hän att vi skulle kunna gå ner till 2 timmars arbetsdag. Det är verkligen att sticka ut hakan i ett Sverige som ända sedan 1973, när man till slut slog fast 8 timmars arbetsdag, har haft detta hugget i sten. Över 40 år. Men nu provas 6 timmars arbetsdag på allt fler håll i landet. Till exempel där du jobbar, Nimco, på Svartedalens äldreboende här i Göteborg. Ja. Hur är det att gå smita hem lite tidigare varje dag? Jo, det känns väldigt bra faktiskt. För mig, jag bor ju längre bort från jobbet. Så det tog ju tid innan jag kom hem. Men nu när jag slutar tidigare så är jag hemma tidigare. Ja, jag får gjort vad jag vill göra och ja, man hinner mycket mer vardag. För man slipper ju typ mitt i dagen så hinner man gå hem och komma ut och göra något annat. Och du får ju dessutom samma lön, för det har man gjort så här att man får behålla lönen. Så det kostar ju inte dig någonting att gå ner i arbetstid. Däremot för kommunen kostar det ju lite grann. Man har behövt anställa fler, till exempel dig, Jenny. Ja. För att täcka upp när Nimco går hem och så. Ja, precis. Och det är ju grattis för din del, ja. Till jobbet, men tror du att skattebetalarna, kan det vara värt det för dem på något sätt? Att lägga extra pengar på att ni ska ha kortare arbetstid? Alltså, kan man vinna något på det? Ja, men det är väl klart att vi kommer kunna vinna på det i längden. Jag tror ju på det här projektet. Jag tror däremot kanske inte att vi får en färdig analys på 1 år. Jag tror att vi behöver en längre tid för att se hållbarheten på det. För jag tror att vi kommer minska sjukskrivning. Och vi kommer att minska frånvaro från jobbet. Vi kommer också få bort mycket förslitningsskador som också kostar samhället ganska mycket pengar. Okej. Men om Folkpartiet hade fått bestämma, Helene Nordenljung, så hade detta experimentet aldrig blivit av. Nej. Varför inte då? Nej, vi tror inte att lösningen på era sjukskrivningstal är att man går ner i arbetstid, utan det är ju andra åtgärder som ska till i så fall. Det här är väldigt dyrt. Skulle man utveckla det här till bara äldreomsorgen i Göteborg, eller rätt sagt alla genom äldreomsorgen i Göteborg skulle få gå ner i arbetstid och behålla sin lön, så skulle det motsvara 100 äldreboendeplatser. Och då har vi kö till äldreboenden, och det lyckas inte staden då faktiskt se till att alla får en äldreboendeplats. Och då är det här för dyrt, tycker vi. Okej, och hur tänker ni då, Daniel Bernmar från Vänsterpartiet, som satsar på den här dyra idén? Ja, nej, men vi tänker ju precis som personalen inne på här, att vi vill ha en frisk, glad personal som orkar arbeta ett helt arbetsliv. Och idag vet vi att omsorgen och många som jobbar inom välfärden orkar inte jobba ett helt arbetsliv. De går ofta ner i arbetstid för att orka med familj och ett tungt psykiskt och fysiskt arbete. Med 6 timmars arbetsdag får de en möjlighet att orka mer, ha en mer meningsfull fritid. Så att de på ett annat sätt kan också leverera en god omsorg till de boende. Ja, för det är ju en massa välfärdsvinster mentalt eller vad man ska säga då. Men för jag tänker, förr i tiden så var det ju mycket av arbetstidsförkortningarna som berodde på att man hade effektiviserat industrin och kunde göra mer på kortare tid. Men i omsorgen kan man väl inte tänka så? Så var kommer pengarna ifrån? Var kommer vinsten? Liksom? Nej, det är klart att det är lite annorlunda i omsorgen. Därför det här är ett pilotprojekt i första hand. Vi behöver se vilka effekter det får. Så att vi testar en liten skala och jämför med resten av omsorgen för att se vad ger det för resultat på sjukskrivningarna, vad ger det för resultat i hur man upplever sin arbetssituation och vad gör det för resultat för de boende på det äldreboendet. Det är de 3 viktiga kriterierna. Tror du inte på det sambandet, Helene, att det kan bli friskare anställda som inte kostar i den ändan? Det kan det säkert bli. Framförallt om man får behålla sin lön och jobba mindre. Det kanske är bra för några, men i grunden handlar det ju om man själv trivs på jobbet. Då vill man kanske inte gå hem efter 6 timmar heller, utan jobba mera. Och jag är lite emot att man för det första då reglerar att det är 6 timmar som gäller och inte mer. Utan det tycker jag faktiskt att det ska vara enhetens uppgift att få bestämma över schemaläggning och annat. Det i sig, inflytandefrågor, är ju jätteviktigt om man trivs. Dessutom har jag ett jämställdhetsperspektiv. Men du, nu såg jag när jag frågade. Jag lägga till längre tid. Ja, väldigt kort. Den andra frågan är ju liksom att vi brukar prata om att det är så viktigt att man inte får jobba deltid som kvinna i offentlig sektor.
sektor, utan att vi ska bereda plats för att jobba heltid. Och nu plötsligt så ska man då gå ner och jobba 6 timmar, så jag förstår inte riktigt den distinktionen. Det vi gör är att vi ändrar heltidsnormen. Så att de får ju full lön. Då kostar det flera miljarder, Daniel. Det har vi faktiskt bara, inte råd med. Du efterlyste nyss, var är investeringen och vad vinner man? Det är väl klart att man investerar här i personalen. Det är ju vissa yrken där man inte kan styra över sitt eget, sin egen arbete, sitt eget arbete, och då är det viktigt att man har kortare arbetstid. Men nu har du skakat på huvudet flera gånger det här, Nima Sanandjani. Till och med när jag frågar till exempel om sambandet. Du tror inte på det? Så du sa att det kostar några miljarder. Riksdagens utredningstjänst räknade på det här förra året. 6 timmars arbetsdag leder till en samhällsekonomisk förlust på 700 miljarder kronor. Och varje år skulle vi då förlora ungefär 310 miljarder skattepengar. Så du tycker tvärtom att vi ska jobba mycket mer. Varför då? Jo, så här är det ju att om man först tar det här ni ser, med hälsan. Vi har två sektorer. Kvinnodominerad offentlig sektor med mycket sjukskrivningar. Och ett näringsliv mest mansdominerad med mindre sjukskrivningar. Var jobbar man flest timmar? I näringslivet. I den offentliga sektorn jobbar man redan betydligt färre timmar. Ett annat jämförelse i Norge. I Norge har man, eftersom man har så mycket bortskämd med oljepengar, så jobbar ju norrmännen färre och färre timmar. Och Norge är ju världsledande i sjukskrivningar. Okay. Så hur kommer det så att Norge som har mindre arbetstid har så mycket mer sjukskrivningar? Men det här handlar om olika branscher. Förlåt, jag måste sticka in och säga. Ja, alla vill lägga sig, men jag släpper först in dig. Nu tappar jag mina papper här bara för att alla pratar. Men Anna-Maria Kornhede, för att du tycker ju detta är en jätteviktig fråga. Ja, jag tycker det är en viktig fråga. Främst på grund av tre skäl. Jag ska fatta mig kort. För det första så har vi ett läge idag där kvinnor tvingas till att bekosta sin egen arbetstidförkortning. Man straffas alltså som kvinna för att man har ett hårt jobb där man sliter och att man har det största ansvaret för hem och familj. Det straffas man för. För det andra så är det inte bara kvinnor som berörs av detta. Utan jag har aldrig, skulle jag vilja säga, träffat en jämställd pappa som inte har haft problem en heltid. Det har aldrig hänt. Ja, du menar så både kvinnor och män som skulle må bra av... Precis, moderna föräldrar gynnas av en reform. För det tredje så har vi barnen i det hela. Jag har två barn som är på dagis. Sen jag började jobba heltid så träffar jag dem väldigt sällan mer än en timme om dagen. Och då är vi så jäkla trötta så att vi knappt kan konversera. Och så länge vi har ett arbetsliv som sliter ut föräldrar och barn på det sättet, så kommer det alltid finnas föräldrar som vill ta ansvar för sina barn och därför väljer, helt logiskt tycker jag, väljer att bekosta sin egen arbetstidsförkortning genom att gå ner i arbetstid. Men du alltså, tror att samhället har råd att betala den? Och på grund av att vi lever i ett ojämställt samhälle så är de människorna, alltså de föräldrarna som väljer att gå ner i arbetstid och få mindre i lön, väldigt ofta av kvinnligt kön. Det är en viktig jämställdhetsfråga, Nima. Så, det här är väldigt viktigt. Sverige är en av världens mest jämställda länder på nästan alla möjliga plan. Men Sverige har, och även andra nordiska länder, få kvinnliga chefer, få kvinnliga vd:ar, få kvinnliga företagare. Men säg Östeuropa, Baltikum, konsekvent fler kvinnliga chefer och vd:ar, fastän de mindre jämställda kulturer, allt det där. Varför? Eftersom i de länderna, de kvinnor som jobbar nästan lika många timmar som männen. Så länge vi har stora gap i arbetartid mellan kvinnor och män så kommer aldrig vår jämställda potential realiseras. Och nu vill alltså en massa politiska partier aktivt minska arbetstiden i den offentligt dominerade kvinnodominerade sektorn där man redan jobbar färre timmar. Då kommer det leda till större könsskillnader i karriärutfall. Mm. Man når inte en bra karriär utan att jobba ofta mer än 40 timmar. Mm. Det är så man gör karriär. Karriärsperspektivet är jätteviktigt. Bra att du tar upp det. Men jag skulle vilja faktiskt att du riktade den kritiken mot kvinnor som tvingas att gå ner i arbetstid för att de inte orkar vara kvar på jobbet längre och för att de inte fixar hemarbetet efteråt. Säg till dem att de jobbar för lite. Nej, för att svara på det här. Men det här är en jätteviktig fråga. Säg till dem som har jättetunga arbeten i vården, som har psykiskt och fysiskt tunga arbeten i vården och som sen ska ta hand om 3 barn när de kommer hem och som kanske är ensamstående, att nej, det duger inte att du jobbar 35 timmar i veckan. Du ska jobba 40 timmar, du ska jobba 38 timmar. Ja, men svara på det. Vad skulle du säga till en sån? Jag skulle svara så här, att vi kan göra två saker.
En sak vi kan göra är se hur kan vi möjliggöra för kvinnor då, och de som jobbar i kvinnodominerade yrken, att jobba lika många timmar som i näringslivet och komma ikapp i karriären. Och då är det så att välfärden brister. När man är sjuk får man inte hjälp i tid. 100 000 människor i Sverige har gått ner i arbetstid för att ta hand om sina sjuka släktingar. 80% av dem kvinnor. Förskolan. Så där vill du lägga pengarna på stöd, ja, åt dem som är på, ja, jobbet. Men jag, välfärd som man kan, Maria, jobba med. Det är bara om karriär. Ja, men vänta lite här nu. Maria Bråth, du är ju vd. Nu pratar jag. Maria Bråth, du är vd för ett aktiebolag. Så då ska man ro hem vinst. Det är ju hela idén med ett aktiebolag. Mm. Och ni har kört 6 timmars... Det här är ett privat företag. Ni har kört 6 timmars arbetstid från start. Från start, ja. Ja, får du någon lönsamhet? Ja. Ja, det finns så väldigt mycket jag vill säga om det här. Ja, vi växer så det knakar. Det går väldigt bra för oss. Jag tog över vd-posten för ett år sedan ungefär. Då var vi 10 anställda. Vi är 20 idag. Min personal mår toppen. Vad gör ni? Kan man säga det lite snabbt? Sökmotoroptimering. Vi, okay, får företag att synas på Google. Okay. Mycket bra för alla företag. Men för jag tänker, när ni går hem, då jobbar ju era konkurrenter på, eller? Ja, det gör de. Men vi ser det så att den enda nackdelen vi skulle kunna tänka oss är att vi inte kan producera lika mycket på den tiden som vi jobbar. Men efter att testa det här så känner vi att vi jobbar effektivt. Alltså vi har ett väldigt kreativt arbete. Så för oss funkar det här. Efter 6 timmar så är vi trötta. Jag kan gå hem efter 6 timmar och vara helt tom i huvudet för att jag har jobbat klart. Jag tror att skulle vi ha jobbat 8 timmar så skulle vi ha sänkt våran fart. Okay. Hur vi jobbar. Vi har faktiskt jämfört med våra branschkollegor och vi får ut ganska precis lika mycket arbete. Och vi ställer höga krav på våra anställda. Och då kan det vara lönsamt också då, Nima. Så här det kan ju, en hel av det jobb vi gör är ju dödtid. Som en arbetsplats eller en person lyckas med det här kan man jobba 4 timmar effektivt. Men titta på företagare som reglerar sin egen arbetstid. Företagare jobbar i snitt 8 timmar mer varje vecka än anställda. Eftersom de flesta organisationer och människor lyckas inte göra lika mycket jobb på 8 timmar på 6 som på 6 Men vi har med en annan företagare då, Julita. Hur skulle det vara för dig i städbranschen? Det är en katastrof, det går ju inte. Så om dina nu från anställda var tvungna att gå hem? Alltså de vill gärna få betalt för 8 och stanna bara 6 timmar. Men effektivitet på jobbet blir inte lika bra. Det blir det inte. Här i din situation, ni har börjat från början från 6 timmar. Och inte från 8. Och ni debiterar era kunder för 6 timmars arbete och inte för 8. Tänk nu att ni ska degradera er till 4 timmar istället. Och få betalt för 6. Det är helt annan sak alltså. Eller ni måste betala era anställda för 6. Men ni har bara 4 timmar arbetspass. Kort svar från Maria och sen så vill alla med in. Ja. Det funkar inte. Vi fakturerar inte timmar. Nej, så men det är inte det jag menar. Alltså, storheten, alltså hela summan som ni fakturerar, den måste ju höjas då. Mm. I sådana fall. Ibland i den här debatten så låter det som att vi som förespråkar 6 timmars arbetsdag eller en arbetstidsförkortning, att vi vill att det ska förändras över en natt. Det är naturligtvis inte fallet. Vi skulle kunna tänka oss en nedtrappning på 10 år till exempel. Det skulle inte vara lika dramatiskt för dig. Dessutom är det så här att vi har haft 8 timmars arbetsdag sedan 1919 i Sverige. Den fyller alltså snart 100 år. Och sen 1973 har vi jobbat 40 timmar i veckan. Sen dess har det hänt väldigt mycket. Kvinnor har börjat jobba i större utsträckning till exempel. Produktiviteten har ökat. Arbetstiden hänger inte med. Den är omodern. Det är dags att förändra det nu. Så att säga. Du viftar där uppe. Vad heter du? Tack för direktsändning. Men är det inte så att vi har klagats förut på att människor i välfärden, äldreboende har väldigt dåligt, blir väldigt dåligt skötta av personalen och det kan vara brist på motivation och mycket annat och det är ju krävande att arbeta, för man arbetar 6 timmar som är mindre, då får man ju mer energi redan man ska gå till jobbet, då kanske lite av detta problemet löser sig och statens pengar är ju till för att, jag bara tar min synpunkt på det, statens pengar är ju till för att ta hand om folket och då får de gjort det lite, så det kan ju finnas lite fördelar med det också. Okej. Okay. Jag skulle gärna betala mer skatt för att min mamma inte skulle få slita på jobbet som hon gjorde faktiskt, tills mina kusiner.
Men jag vill fråga, mellan er där så sitter ju forskaren i sammanhanget här nu faktiskt, Göran Käcklund. Vad ser man för resultat när man följer, alltså blir folk som jobbar mindre sjuka också? Det man har sett är ju att man framförallt får ju, precis som alla har påpekat här, man mår bättre, alltså bättre livskvalitet. Däremot finns det väldigt lite stöd, än så länge i alla fall, för att man verkligen skulle få lägre sjukfrånvaro, att man skulle få en bättre folkhälsa. Men jag tycker ändå att om vi tänker oss att vi nu har en grupp som har en väldigt pressad arbetssituation, där man har tuffa arbetsvillkor, hög stress och så, det är klart att en åtgärd är ju naturligtvis att minska arbetstiden för den gruppen. För att det skulle vara bra för den gruppen? Ja, men däremot är jag ju lite tveksam till om vi kan hämta in några stora vinster för grupper som inte har den här pressade arbetssituationen. Mm. Kan det ändå bli er politik på ett stort plan? Nej, alltså jag vill säga det är väldigt viktigt det här, att det här är ett provprojekt och vi har följeforskare som kommer följa detta noga för att se vilka effekter det blir. Det tycker jag är väldigt viktigt, för jag tror att det saknas väldigt mycket kunskap kring hur arbetstiden påverkar oss. Så att det är en viktig del av det här projektet, vill jag säga. Så det är inte säkert att du kommer att sitta om ett tag sen och säga att det här kommer funka över hela linjen, det här är politik som vi vill... Jo, alltså jag är ganska övertygad om att det här kommer att visa goda resultat, men vi ska mäta det, vi ska titta på det, vi ska titta på personalen, hur nöjda de är, vi ska titta på hur nöjda de boende är, vilken kvalitet de upplever på det äldreboendet. Och Göteborgs-Posten kommer säkert skriva ledare om detta. Det har vi ju redan gjort ett jättestort antal gånger, men jag hävdar så här, för jag har själv jobbat inom äldreomsorgen i Göteborg i ganska många år, och jag kan säga så här, att problemet inom äldreomsorgen, det är ju just den här stressen. Det är att det är alldeles för få lite personal på golvet, för få händer. Tänk om man hade lagt de här pengarna istället på att tillföra mer personal, så att personal hade sluppit att stressa. Dessutom ett annat problem, det är liksom egenmakten hos de som jobbar inom äldreomsorg. Om man höjer den, om de som arbetar inom äldreomsorg får mer att säga till om sin egen arbetstid, sin egen arbetssituation, och dessutom om man hade tillfört mer händer, då tror jag att problemet finns ju på arbetet. Ja. Det kan man inte lösa genom att låta folk gå hem. Du kan svara jättekort, men jag ska släppa in en annan expert på området. Jag måste säga att alla de tre sakerna tycker jag är jättebra. Vi jobbar med alla de tre sakerna. Vi har tillfört 130 miljoner kronor till äldreomsorgen bara under 2015. För mer än 200 nya medarbetare för äldreomsorgspersonalen här. Ann-Charlotte, du är ju enhetschef på Svartedalens äldreboende. Och kan nu se det. För det här, det är klart att om du väljer då mellan... Om du var tvungen att välja mellan fler händer eller glad personal som jobbar kort tid, vad skulle du göra då? Alltså det som vi ser, det är ju ändå att det har ju faktiskt blivit fler händer, fast på ett annat sätt. Utan det som händer är ju egentligen att idag som nu, då har vi då, som annars har vi då 6 stycken anställda på, och så är det 8 boende, så nu blir det 8 då anställda. Vilket gör att liksom fördelningen fördelas ju på ett helt annat sätt. Så det blir ju ändå trots allt fler som det ser ut just nu. Och sen för att inte komma till att det här med att man också jobbar kortare tider gör ju att när personalen, när de kommer till jobbet, så känner de, har de uttryckt att de känner sig mycket piggare. Likadant att när de går, att det fortfarande finns kraft kvar. Eller vad säger du, Jenny? Ja, jo, men så är det ju. Alltså det är stor skillnad att jobba 8 timmar och 6 timmar. Det är ju väldigt positivt. Men tittar man på studier från Frankrike där man har gått ner i arbetstid, så är det ju männen får mer fritid. Men kvinnor gör precis det som du påpekar förut. Går hem och arbetar mycket mer med hemarbete som är obetalt. Så man kommer ju inte åt det här problemet för att man går ner i arbetstid. Utan det handlar ju om att man måste arbeta med jämställdhet i sitt eget förhållande. Men alltså för mig handlar det också om att jag har ju fått fritid för att jag, nu kan jag också välja. Visst, jag har mina barn i barnomsorgen. Jag måste hämta dem när jag slutar mitt jobb. Ja, men det jag vill ju vara med mina barn. Ja, det är klart man vill vara. Och jag menar, men jag får 2 timmar allihopa för den här kvällen. Vi ses om en vecka igen. Tack så hemskt mycket. Tack.